Hej Marie! Hej. Idag så ska vi ju köra en löpanalys och det blir en löpanalys på mig. Det är en massa avancerad teknologi och så. Men vi är här på Sportslab. Men vem är du Marie? Berätta lite kort om din bakgrund och vad är det som kommer hända idag nu när det blir löpanalys på mig? Ja, men jag är ju då fysioterapeut, specialist i idrottsmedicin. Jag har hållit på sedan 1998 och intresserade mig tidigt för hur det ser ut när man rör sig. Liksom. Hur det påverkar olika rörelser. Liksom. Hur påverkar det prestationen? Hur påverkar det om vi blir skadade eller inte? Liksom. Och jag tycker det är jättespännande att titta på liksom, hur, alltså oftast kan man se liksom, på folk vad de har för bakgrund liksom, innan de håller på med hockey eller om de håller på med triathlon eller något, så ser man det lite hur man rör sig, så det är jättespännande. Så jag har utbildat mig inom det, alla kurser som går i princip. Och sen så kan man säga att Colisys då, som är det här kamerasystemet som sitter i taket, jag fångade upp dem på en idrottsmedicinsk mässa för jättelänge sedan. Och sen har vi liksom jobbat ihop under åren. Och då har man liksom utvecklat olika system för att analysera idrotter. Så det är en Göteborgsinnovation som kommer från Göteborg. Sen har den spridits över hela världen. Och de flesta universitet i Sverige använder sig av det. Och runt om i världen. Så läser man en studie liksom, och tittar på rörelseanalyser så är det oftast Colisys-kamerorna som man använder sig av. Så det är videobaserad analys? Ja, det är precis. Så att man, när filmen kommer ut och man tittar på den, så är det både 3D och 2D bredvid varandra så att man kan se både och. Så att du ska få massa pluppar på dig. Okej, spännande. Som är då markörer som kamerorna fångar upp och ser dina olika rörelsesegment, hur de rör sig. Och då tittar vi på det som en analys efteråt. Och då kan man säga att det som jag brukar göra, det är liksom att ta med mig hur ser det här ut och sen plockar jag in det liksom in i titta på hur är din rörlighet, hur är din styrka och hur hänger det ihop med det vi ser i analysen. Vilka förutsättningar har du för att springa och vad är det som saknas? Är det tekniken? Förstår du inte hur du ska göra? Eller är det förutsättningarna som saknas? Har du inte tillräcklig styrka, rörlighet, balans, kontroll? Och då får man liksom en jättetydlig bild på vad behöver du göra för att ta nästa steg i löpningen för att öka din prestation och förebygga skador. Okej. Och de som kommer till dig, det är inte bara människor i 50-årsåldern med lite dålig träningsdisciplin, utan det är både på elitnivå och på många olika nivåer som du jobbar med då? Ja, absolut. Jag jobbar en del med orienteringsgymnasiet till exempel och tittar på hur de startar igång sin karriär. Och då är det mer liksom, kan man säga, som en utbildning för dem. Liksom att de får lära sig om hur löpteknik ser ut, vad man behöver göra då styrkemässigt genom livet för att liksom hålla sig som en hållbar löpare. Och sen är det naturligtvis i hela spektrat. Liksom, jag hade några rugbyspelare här. Ganska roligt att titta på hur de springer. Så det är hela spektrat. Och det du frågade mig nu när du checkade in mig så att säga, det var ju dels när jag var född. Sen var det hur lång jag är, 1,79 och hur mycket jag väger. Och efter lite tvekan så erkände jag att det nog är 89 kilo. Och min träningsbakgrund ser ut så här för er som behöver veta detta. Det är att mycket mer träning under våren, sommar. Sen en ambition att träna bra under vintern och det fallerar nästan alltid. En viktuppgång under hösten och vintern för att sen få lite lätt panik när våren kommer och då kör de ganska hårt. Och inte sällan så blir det skador också under senare delen av våren då. Så där har vi lite grann den profilen som står här. Är det en ovanlig profil? Nej, absolut inte. Det har man något att jobba med. Det är i alla fall jättekul tycker jag. Härligt. Och liksom, det är det som är roligt, att alla har olika förutsättningar men man kan alltid använda
analysen liksom, att lägga på den nivån som man är på. Och det som jag tycker är synd är att inte fler förstår värdet av att göra en sån här avancerad analys som många tycker. Det är liksom som en screening liksom, för att vara en optimal löpare och veta vad man behöver träna på. Jättespännande. Men då kör vi igång. Ja, absolut. Härligt. Då är det dags att... Då flippar vi upp dig med lite markörer, tänker jag. Yes. Så du ska få ställa dig här och så ska jag sätta på dem, helt enkelt. Toppen. Så, då börjar vi med att... Vet du med dig att du har några reflexer? Där ser vi en. Ja. Och då är det viktigt att tejpa över dem så att inte kamerorna vänder ut på dem. Så att inte kamerorna går ut dem. Ja. Sidan här. Ja. Okej. Jag kör på. Du kör på här. Ja, det känns spana på hårdsen. Ja. Så det är lite preparera. Som John Travoltas typ. Jag visste inte att man skulle ha Speedos när man gör löpanalys. Kan man ha. Det kan man ha. Ja, vad har du för förväntningar på det här nu då? Ja, men jag tänker att jag nog kommer få veta det jag behöver. Men det är svårt att sen kanske omsätta det. För att jag vet inte vad det är som gör. Jag vet hur jag ska träna men det blir inte av på det sättet. Så jag vet inte riktigt vad man ska tänka. Nej, men jag tänker lite grann så då, att man kan titta på både liksom om det är någonting som ökar risken för skada och sen så kan man titta på om det är någonting som kan göra att du kan utvecklas i din löpteknik. Ja. När jag blir trött så snubblar jag ju väldigt mycket. Och det har ju liksom hållit på att sluta med förskräckelse flera gånger. Ja. När man liksom nu senast i söndags, förra söndagen var det. Då var det Stato som har sprungit den här 18 km-stigen som är väldigt härlig då. Men på vägen tillbaka så var det rötter och grejer som ligger där raklum på marken liksom. Och det är ju så tråkigt varje gång. Liksom. Ja. Kör den här. Ja. Ja, det är bra. Perfekt. Ja. Så när jag gör det så tänker jag att vi ska plocka av alla de här. Så du kan ta dem som du kommer åt. Ja. Där har man nedsat löpans, tänker jag säga. Jag tänker det finns ju 1 miljard sådana här olika delar att titta på här. Ja. Men det som är spännande det är ju liksom att om man tittar här då. Så här har vi dig som ett litet skelett. Och då kan man ju liksom genom att man använder sig av markören här så kan man vända åt alla möjliga håll och kanter. Och då ser man ganska snabbt liksom, oj, där försvann du. På hur det ser ut liksom. Och då kan man titta underifrån, man kan titta bakifrån, man kan titta från
sidan. Mm. Och då ser man ju ganska snabbt här liksom, man får en tydlig bild av vad du skulle kunna förbättra. Yeah. Ja, du ser att du har en ganska sittande löpteknik, Just det. eller hur? Mm. Ja, så att där skulle man ju liksom vilja lyfta upp dig lite grann, liksom få dig uppåt och framåt så att du får med dig farten. Du får inte med dig farten här överhuvudtaget. Liksom. Nej. Så att det är väl den första inputen. Sen kan man ju dra ner dig i tempo där då, om man vill liksom titta i slow motion. Du kan ju välja liksom att titta igen då. Och då ser du liksom att du har liksom avvecklat steget ganska snabbt. Du ligger liksom inte kvar och trycker på där. Vilket gör att du rör dig liksom lite mer upp och ner istället för att du skjuter dig framåt. Men beror det på den långsamma farten eller beror det på dålig spänst? Det är svårt att säga vad är rakt upp och ner. Jag tror att det är liksom, oftast är det många faktorer. Det som jag brukar göra här då, det är att jag tittar på det här, sen så går jag vidare och så gör jag liksom lite test utav spänst. Jag kanske kollar vad du har för rörlighet i höftleden. Ser ifall du har korta liksom, så här är det många hockeyspelare som springer liksom för att man är van att vara här nere. Så det kan ju vara flera saker som bidrar. Sen så kan vi börja titta på den här tabellen också då. Här har du en tabell där här har vi elit och här är du i de olika farterna. 5:30, 6 minuters tempo och 7. Och då kan man titta till exempel på hur... Det är en massa mätvärden på ena sidan här. Ja, eller? precis. Och så jämförs det liksom med svensk elit då. Och om man tittar på det här brukar alltid vara intressant att titta på hur många steg tar du per minut. Och det finns ju en ständig debatt om hur många steg man ska ligga på per minut. Och då får vi en tydlig bild av att du liksom ökar i antal steg ju snabbare du springer. Det är positivt, det vill vi att du ska. Sen brukar man säga att man ska ligga på ungefär 170-180 steg. Det är ju någonting som man anpassar ut efter hur ofta man springer. Så att har man en bra löpekonomi så har man oftast hittat sin optimala stegfrekvens. Men här skulle jag ju rekommendera dig att gå upp lite i stegfrekvens för att det gör att du liksom vänder steget snabbare och hinner inte bli så sittande. Sen finns det massa... Och du menar att om jag då ökar steglängden, eller inte ökar steglängden, ökar stegfrekvensen, precis, då kommer min rörelse bli bättre och då kommer min prestation förbättras också då, eller? Ja, du kommer vända ditt steg snabbare så att du blir mindre sittande, kommer ur ditt steg snabbare. Sen kan man titta här då på kontakttid och flygtid. Det är ju det som är fördelen med den här typen av inmätning. Att du faktiskt får en input på hur länge du befinner dig i luften. Det kan du inte mäta med en 2D-mätning. Så att, det tycker jag är superpositivt att få en bild utav det. Och då ser man här på kontakttiden att du jämfört med svensk elit då, så ligger du i marken ganska länge. Och sen kan vi titta på flygtiden. Där ser man att du inte är i luften särskilt länge heller. Nej. Så att här har du ju någonting som du kan utveckla. Och där kan man bara genom att få igång stegfrekvensen så kan du liksom... Ett piggare löpsteg då? Ett piggare löpsteg. Då stannar du längre eller kortare tid i marken och då kan du få en direkt förändring utav det här redan liksom. Frekvensen och så. Precis. Sen brukar jag titta på var du sätter i foten framför kroppen. Hur djupt du sjunker i liksom, knäflexionen. Det vill säga liksom, hur mycket man böjer i knät. Säger en del. Och så kan man jämföra med höger och vänster hur det ser ut där. För att få, om du till exempel haft någon som har en knäskada så kan man se liksom, att man kanske skyddar knät och är lite stelare i sin landning där. Och då kan det liksom påverka hur man tar upp belastning genom resten av systemet till exempel. Så då skriver jag lite kommentarer här. Och så får man med sig det. Sen har vi det här då som är roligt. Här har du hela isättningen, kurvan. Här är när du sätter i höger fot. När du står med hela kroppstyngden på höger fot. När du släpper höger fot. När du sätter i vänster.
står med hela kroppstyngden på och släpper vänster. Så du har hela kurvan. Så här följer man ju den här. Den rör ju sig ihop med den här. Så om du skulle liksom vilja stanna där, säger vi. Ja, då ser du liksom på bilden. Var befinner du dig och var befinner du dig här. Okay. Och det man ser, det som är liksom, det här är ju referensdatan då på Svensk Elit. Då ser man liksom, tittar man på den här figuren här. Då ser man att du befinner dig lite på minus här. Vilket bekräftar det som vi sa förut, att du är lite sittande i din löpteknik. Och sen så finns det då massa olika sådana här som man kan titta på. Ja. Och då får man välja lite grann. Och detta är mätvärden då, så du jämför mig mot alla andra mätvärden och framförallt massor av mätvärden på elitnivån. Exakt, precis. Så att mitt mätvärde tittar man inte bara på isolerat utan i relation till andra mätvärden då. Ja, precis. Alltså jag fattar. Ja. Absolut. Och sen så är det ju så här att det som jag tycker oftast är mest intressant är ju att jämföra dig med dig själv. När vi liksom skulle komma igång med lite träning och så kan man gå in och titta igen. Och det är ju det som är fördelaktigt om man tittar på, om jag filmar dig med en 2D, ja visst jag kan ju se, men här kan jag ju verkligen få liksom siffror på att det har skett en förbättring och var den förbättringen har skett. Just det. Så att det är ju bara liksom att gräva på djupet här. Det här brukar vara kul att se också. Vi ser där. Hur man landar på foten. Det är också väldigt mycket diskussion kring, landar du på hälen eller landar du på tå? Jag har ju tittat på hur mina skor ser ut då. Och det verkar vara utsida mot hälen till. Ja, precis. Där slits ju skorna otroligt fort. Ja, absolut. Och det tror jag har med något annat att göra liksom, som jag kan förklara för dig om du vill. Men det man ser här då, det är ju att vi har ett lite minusvärde här. Att du landar lite kanske mer på tå på högersidan än du gör på vänstersidan. Men det som är intressant i den här debatten, hur man ska landa, det är ju egentligen liksom var någonstans man sätter i foten. Och det är liksom det här man tittar på. Här ser du att du liksom får i hälen. Och det är framför kroppen. Det man vill ju att få in foten under kroppen. Här bromsar du dig själv lite grann. Så det här är typiskt för en sittande löpning. Och foten framför. Här. Och så exakt. mycket liksom, kraft. Precis. Exakt. Så istället för att du liksom får in foten under dig och får liksom det här steget. Då får du mer fart. Jämfört med här bromsar du dig och så sjunker du ner lite steg. Så det brukar vara kul att kolla på. Här ser du ditt löphjul. Och där ser du liksom att det är lite... Det finns utvecklingsmöjligheter kan man väl säga. Det är ju inte mycket till hjul vi ser här. Jo då. Formen finns ju åtminstone. Det tycker jag. Så det är bara att du får liksom lite mer fräs på det där hjulet tror jag. Och sen ser man att du pendlar ut med fötterna lite åt sidan där. Och sen kan man titta här på hur du lutar kroppen. Och då ser man att du ligger lite framåtlutad, det är plus. Och det är ju liksom lite det här, att du blir sittande. Precis. Så det du behöver göra är ju att vara framåtlutad men få med dig höften. Ja, just det. Och hur gör man det då? Men det får man träna på helt enkelt då. Det är ingen enkel sak eller? Det finns massa bra grejer att göra där. Absolut. Den här att man blir roterande, är det ett problem? Som roterande? Här, att man, det finns ingen sån rörelse att den blir... Jo, absolut. Men om man säger så här. Jag kan visa dig här på hur det ser ut. För jag gör alltid en sån här för jag tycker det är lite beskrivande också. Om man tittar på hur det ser ut här. Så ser du att du sjunker liksom ner med höften när du landar. Så det blir liksom, du får liksom den här delen liksom. Och den får du på båda sidor. Och det är därför som du får belastning på utsidan också. Och det här är att du inte riktigt är stark i
sidorna utav höften. Så det behöver liksom bli lite starkare här. Ja. Sen är det också så här att det är svårt att hitta den muskulaturen när man landar med foten framför kroppen. Så får du in foten under kroppen så blir du mer stabil. Och då kommer du liksom att lösa det här. Ja. Men om man då sjunker ner så här, då är det svårt att få den här rotationen. Det är även svårt att få den rotationen om du har en sittande teknik. Så bara genom att du kommer upp och får liksom den här positionen i höften, då kommer liksom du få en... Ja, precis. Exakt. Så det är liksom en dynamik alltihop som det handlar om. Just det. Ja, spännande. Ja, lite armrörelser. Och där ser man liksom att du behöver dra på med armpendeln. Jag tyckte du hade en väldigt fin armrörelse faktiskt. Okej. Ja, så den är jag nästan lite nöjd med. Vi börjar inte med armrörelsen. Nej, där är du hemma liksom. Utan det är fram med höften, upp med stegfrekvensen, få in foten under kroppen. Ja. Så där finns det lite övningar att göra. Mycket bra. Och då ska vi säga då, du har haft pluppar på min kropp här nu då. Jag har sprungit på ett löpband, det är kameror runt omkring. Och all den här datainsamlingen då har hamnat i Qualisys plattform då, som du med din expertis använder dig av då, för att kommunicera till mig. Ja, det som jag har exakt. Okej. Ja, okej, bra. Du, hela den här utvecklingen, bara en sån fråga. Hur såg det ut i början när ni började med tekniken och hur långt har vi kommit idag? I början så fanns ju inte, kunde man bara se skelettet. Då fanns ju inte hela den här rapporten. Den här löprapporten är ju helt fantastisk, för den gör ju att jag kan kommunicera med mina kunder. Jag kan kommunicera med andra personer som gör och jämföra från en gång till en annan. Just det. Så att, det tycker jag är fantastiskt. Så att från början var det i princip bara det här och siffror. Just det. Ja. Så att även om man då har samlat in massor av spännande data så kunde det vara svårt att kommunicera det då utan den här typen av presentation och visualiseringar. Då var det ju liksom lite mer på forsknings... Du vet, när man liksom jobbar med siffror och streck liksom. Ja, just det. Härligt. Ja, Marie, tack så jättemycket. Det här är ju superbra. Det finns mycket att jobba på och prestationsanalys är alltså inte bara för elit. Utan här har vi sett idag egentligen att det är ju väldigt viktigt också för den, vad jag brukar kalla mediokra motionären, som också kan ta utvecklingskliv helt enkelt. Ja, och framförallt få liksom en helt annan lustfylld känsla i sin löpning kanske. Just det, det hoppas vi på. Absolut, lycka till! Tack så mycket!